Ja, vänner. Då är nörden tillbaka. Idag är det inte så, så happy go easy. Jag ska på begravning på en, till en väldigt bra vän. Och hans barn har haft ett önskemål om att de ska spela Guns N' Roses Knockin' on Heaven's Door. Det är liksom 5 minuter gitarrrunk, så jag har kortat ner den lite så ska, och då säger prästen så här: kan du spela in den på en CD? Ja, jag försökte, det gick inte så bra, det blev några jättekonstiga filer. Sitter jag på jobbet och så tänkte jag, ja, jag gör ett nytt försök. Så då går jag väl in då och hämtar kanske CD i kontorsrådet. Men då jobbar jag på ett företag som inte har CD:er. Jag har inte kommit så långt i. Men däremot så har vi yes, ni ser rätt. Vi har floppydiskar. Det har vi på våra kontorshyllor. Vi har HD också. Här ser du HD. Men det är inte vanlig HD för såna filmer som såna multimedia kompani som jag har jobbat på, utan det är häftklamra. Ja, så är det. Pennor, man trodde att det skulle vara en USB-sticka där nere, trodde jag. Det trodde jag att det var. Men det är stift till blyertspenna. Ja, sen finns det ju då USB till PS2 till seriekonverterare. Det är rätt brutal high-tech här, men det är inte riktigt frontline. En jättestor printer. Men som sagt, inga CD-skivor. Inga USB-minne. Men jag är lösningsarkitekt, så det blir nog musik på begravningen ändå.